Ja, Hur tolkar du att amerikanerna valde en president som Donald Trump? Ja, det är ju som har sagts, tror jag hela veckan här nu ett rejält slag mot etablissemanget mot den politiska eliten, den mediala eliten, den kulturella eliten. Det är en rörelse som vi ser också i Europa. Vi såg den inte minst i våras i samband med Storbritanniens folkomröstning. Och vilka lärdomar menar du då som partiledare att du kan ta med dig från detta in i den svenska politiken? Alltså det är så olika politiska kulturer. Det här är ju ingenting som man kanske måste lära sig så mycket av i min situation. Utan det är väl snarare någonting som jag har sagt väldigt länge. Att det här, är en, det här är ingen protest i första hand. Det här är en rörelse eh, över hela västvärlden som en reaktion på... Det som kallas för liberal demokrati, men som ju inte är en klassisk liberal demokrati utan som är en klassisk liberal demokrati med en massa värderingstillägg som, som, som innebär att, att vi måste ha öppna gränser och man ska slå sönder nationalstater och så. Det är det det här är en reaktion på, för det vill inte folk ha, åtminstone inte folkflertalet. Och därför så, förr eller senare kommer den här reaktionen och vi ser den nu. Men många tolkar ju valresultatet som ett sätt också att visa missnöje med att eh, lönutvecklingen har inte hängt efter och blivit allt svårare för den amerikanska medelklassen att det också är fråga om missnöje och proteströster. Men alltså den här socioekonomiska aspekten finns ju alltid, den finns ju i alla typer av val, men jag tror inte att det är ensamt på något sätt överväger här utan det, tittar man i väljarkonsundersökningar till exempel från, från i tisdag så är ju det påtagligt hur man anger just förändring som det främsta skälet till den den kandidat som man valde. Och mycket handlar om just det. Man vill inte ha mer av det här etablissemanget. Man vill inte ha Obama i åtta år till. Man vill ha någonting annat. Man vill inte ha mer av, av den politiska eliten. Man vill ha någonting nytt. Marine Le Pen jublade åt det här valresultatet, men du var inte riktigt lika förtjust. Varför då? Nej, men alltså. Av de här två, så, så absolut så tror jag att det här var kanske det minst dåliga och inte minst tycker jag att, att Trump har visat sen det står klart att han blir vald att han har tonat ner sin retorik. Det säger ganska mycket om amerikansk valkampanj, valrörelse just att. Det man säger i valkampanjen handlar mer om att bli vald och mindre om vad man faktiskt tycker. Man anpassar sitt budskap utifrån var man kampanjar, vem man vänder sig till och så. Och det är ett gott tecken tycker jag. Den ödmjuka Trump vi har sett här nu de sista dagarna, det är ju, det är ju den amerikanska president som, som faktiskt kan göra någonting. När han betonar expansiv politik, satsningar i infrastruktur. Han talar om att man ska bygga upp städer, man ska bygga broar, man ska bygga vägar och så vidare. Det är ju det kan ju få en positiv effekt på hela världsekonomin om det är så att man får igång det maskineriet där borta. Men vi har ju i valrörelsen också hört många exempel på en väldigt aggressiv retorik. Och också en retorik som ibland påminner om det vi har från företrädare för Sverigedemokraterna. Ja, ja, det vet Det är möjligt eh, att det är så. Men det, alltså, det är alldeles uppenbart att Donald Trump har... Precis som Hillary har gjort, fast på sin kant. Man spelar ett spel. Jag har väldigt svårt för amerikansk politik, just därför att det är inte äkta. Det är en show. Och Sen så blir det något helt annat när valet är över. Den svenska politiska kulturen ser lite annorlunda ut. Här belönas man inte genom att göra den här typen av väldigt skarpa, ogenomtänkta, extrema uttalanden tvärtom. Då brukar man inte bli ganska särskilt långvarig som politiker. Så att det, just det känner inte jag att jag kanske kan lära mig så mycket av tvärtom. Snarare att det, det jag tycker vi ska ta med oss från den här valkampanjen där borta det är ju. Att Det får inte bli så. Vi har redan en extrem polarisering i svensk debatt. Vi har eh, ganska tuffa, eh, tuff retorik från båda sidor. egentligen. Inte bara mina partivänner som, som, är, som uttrycker sig drastiskt emellanåt. Eh, jag tycker att det är dags att vi börja se över det, att vi börjar från alla sidor, och alla som är inblandade i den politiska debatten, men, börja se över hur vi uttrycker oss, försöka hitta sätt som att, att ena oss. Men vi, vi ska, ska titta lite på det där och vi ska gå tillbaka till den amerikanska eh, valrörelsen, för när det gäller till exempel islam så har ju Donald Trump sagt att han ska förbjuda alla muslimer från att komma till USA. Och så här sa han under valrörelsen. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States. Until our country's representatives can figure out what the hell is going on. Ja, Vad tycker du om det här uttalandet? Ja, det är ju ett exempel på där han går för långt. Alltså jag, jag förstår att man vill stärka gränskontroller, gränsskydd att man vill ha bättre kontroll på vilka som kommer in i ett land. Det, det tycker jag att vi ska ha i Sverige också. Men han drar det lite långt när han säger att man inte ska släppa in en enda muslim. i princip. Sen men vet, men jag vet inte vad han menar med det faktiskt. Men... Men, men du skrev ju själv i en artikel i Aftonbladet 2009 där du menar att en fortsatt ökning av antalet muslimer bland Malmö var vårt största utländska hot sedan andra världskriget. Är inte det är i grunden samma sätt att peka ut en minoritet? Ganska grov förenkling av mitt resonemang i den här artikeln. Där jag egentligen radade upp en, en, en ganska lång rad exempel på hur det svenska samhället, som jag upplevde det, anpassar sig till den muslimska minoriteten. Och att det är det som är Men nu skiljer hit. sig den här argumentationen åt, menar du? Ja, det är en väsentlig skillnad. Han talar ju om att man inte ska släppa in människor beroende på vilken religion de ja, Och du de har. beskriver det som det största hotet sen andra världskriget. Jag beskriver att det svenska samhället tenderar att anpassa sig till medeltida värderingar som finns i, i den, den muslimska delen av världen. Det tycker jag är ett stort problem. Men är det sättet att uttrycka sig som du gjorde i den här artikeln är det så du tycker att svenska politiker ska uttrycka sig? Ja, jag tyckte, den, den artikeln blev ju en, en... Den var ju väldigt omdebatterad. Kanske en av de mer obalanserade debatter vi har haft, tyvärr. Men, men den, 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 den var viktig. Men du sa tidigare att du ville inte ha en så hård ton i svensk politisk debatt. Nej, jag tycker inte att det var särskilt hård ton där mot där den här publicerades. Eh, valde ju att, att med rubriker och, och bildspråk och så eh, skapa en väldigt hetsk stämning kring den här artikeln. Jag tyckte den var väldigt. Men, men är det inte hård uttryck att säga att en religion utgör det största hotet mot Sverige? Fast det har jag inte sagt. Utan det är du som säger det. Jag okay. har inte påstått det. Eh, men vi såg också en allt mer aggressiv ton på sociala medier där det sprids myter bland det rena eh, falska på påståenden Är det något som bekymrar dig? Ja, det gör det. Och det är ju återigen ett exempel på det här som förekommer från båda sidor, även om det oftast i debatten är en sida som belyses. Men, men det här hatet, desinformation och så som sprids i sociala medier, det är ju inget. I ärlighetens namn, det är ju inget nytt. Det här har ju funnits alltid. Det bara att nu har du ju fått en, en arena som gör det tillgängligt på ett helt annat sätt. Men gynnar inte det, ju det är just populistiska rörelser, typ det Donald Trump. just? Att vad det är en populistisk rörelse, jag, jag värjer mig mot det begreppet. Eh, uppenbarligen så är det ju så att, att Donald Trump har ju nästan hälften av de amerikanska väljarna bakom sig. Eh, uppenbarligen så har han ju hittat någonting som, som tilltalar dem. Eh, sen att, att liberaler och socialister väljer att kalla det för populism... ja det kan man ju göra men, men det är ju mer Ja, ett ja men om vi formulerar så här, allt som undergräver förtroendet för de etablerade partierna gynnar inte det er i någon mening? Eh, alltså, vi argumenterar ju utifrån våra värderingar vi argumenterar utifrån den vision vi har för samhället. Det provocerar ju de gamla partierna väldigt mycket. Därför att vi är ju på många sätt en, dels en reaktion på de fel som de har gjort och allt, allt, alla problem som de har ställt till i, i mitt fall och det svenska samhället. Men, men som vi har det här inslaget tidigare att... Det här skulle vara exempel på att man vill gå tillbaka till 50-talet och så. Det är typisk så här socialistisk eller vänsterliberal propaganda. Det är ju inte så. Däremot så det finns det bra saker som jag menar att den här vänsterliberala rörelsen som har styrt i väst under de senaste decennierna har förstört. Det finns mycket som vi kan hämta tillbaka från försvunna tider men det betyder inte att vi ska vrida klockan tillbaka. Kort bara en annan iakttagelse från USA det är ju att de här skandalerna som har omgärdat Trumps valrörelse har inte påverkat opinionen särskilt mycket. och Det verkar ju som att skandaler i Sverige som finns i medierna kring ert parti, det påverkar inte opinionen heller särskilt mycket. Hur tolkar du det? Alltså, återigen, i olika politiska kulturer. I USA så är ju skandalen någonting som, som det, är, det hör ju till. Och det är inte bara Donald Trump som har råkat ut för skandaler utan det har ju även den andra kandidaten gjort. Eh, och det har säkert påverkat, men, men hur det har påverkat det vet vi inte. Eh, skandaler påverkar även i Sverige, tror jag, i högre grad än, än i USA. Men det beror också på vad det är för skandal. Att media generellt tycker att någonting är en skandal betyder ju inte att väljarna tycker det. utan Det är återigen ett exempel på den här den diskrepansen mellan vad väljarna uppfattar och vad den politiska mediala eliten uppfattar. Tack, så mycket Jimmy Åkesson för att du kom Åkesson.